I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Johan har gjort en träpyramid som är 6,5 cm hög. Så 6,5 cm hög. Och basytan i pyramiden är en kvadrat. Det är bra ord, kvadrat. Det vill säga alla sidorna är lika långa. Och sidan är 3,6 cm. Och vilken volym har pyramiden? Så det är volymen vi vill ha. Och har du glömt hur man räknar ut pyramidens volym? Tar vi fram formelbladet och här har vi ju det. Då har vi en pyramid och hur pyramiden ser ut och var stora B och höjden hittas och hur vi räknar ut volymen. Stora B, det är ju basytan, botten av den här, gånger höjden dividerat med 3. Så den ska vi utnyttja nu. Och man kan ju också rita en liten pyramid om man skulle vilja det. Då har vi den lite så här. Alla sidorna är lika långa, det vill säga 3,6, 3,6 där. Och sen så har vi en höjd ifrån mitten här upp. Lite lurigt att rita en pyramid. Jag gör ett försök i alla fall så här. Så, och höjden vet vi är 6,5. Så räkna ut volymen på detta. Då är det bottenarean eller basytan. B är lika med 3,6 gånger 3,6. Och detta är lika med, tar vi det på miniräknaren, så får vi 3,6 gånger 3,6 till 12,96 kvadratcentimeter då. Och för volymen så ska vi gånga med höjden också. 12,96 gånger höjden som är 6,5. Och detta ska vi dividera med 3. Dividerar vi inte med 3, nej, då kommer vi få ett rätblock istället. Så det måste vi göra. Så volymen är lika med, tar vi detta på miniräknaren, 28 kubikcentimeter får jag det till. Och då har vi avrundat rätt också.